Ja, han kom, han såg, han segrar. Hur känns det? Ja, 10 kilo tyngre än senast. Inte mer i alla fall? Nej, jag vet inte. Kanske inte. Ja, det var skönt. Ja. Ja. Lätt att komma in i ett sånt här bra lag. Va? Hur många år sedan var det? Ja, jag tror att det är 5 år sedan. Liksom. 5 år sedan. Ja. Hoppas att du håller 15 år till. Ja, jag hoppas det. Härligt. Det är bra.